Och idag ska vi ha en tävling där Ester och Irma ska tävla vem som vet mest om mig och Viola. Och det kommer alltså gå ut på att vi kommer att ställa frågor som har med oss att göra. Och det kommer ju vara lite så här annorlunda frågor som kanske inte Ester vet. För annars blir det väldigt svårt för Irma. För då kommer Ester veta allt. Och Ester får skriva ner svaren på frågorna. Och Irma får säga svaren på frågorna. Första frågan, vi börjar enkelt. Och det är, vilka är våra favoritfärger? Så tänk ut Irma och så får Ester skriva ner det. Nu har jag mitt svar. Okej, tror att det är rätt? Irma, vet du vad svaret är? Ska du säga vad du tror? Blå och rosa. Det är blå och rosa, det är rätt. Vad är det du skriver? Jag har skrivit blå och rosa. Okej, båda får ett poäng. Bra gjort! Och du också, Ester. Så nu står det 1-1. Bra gjort! Bra gjort, Ester! Okej, är vi redo på nästa fråga? Jag är redo. Bra! Är Ester redo? Nej. Okej. Jag hoppas inte du vet det, Ester. Och jag tror inte Irma vet det. Hur många personer går i våran klass? Och det är alternativ. Antingen är det 30 stycken, 28 stycken eller 32 stycken. Okej, okay, Ester har ett svar. Irma, har du något svar? Kommer du ihåg vad du var för någonting? Vad tror du? Tror du 30, 28 eller 32? Du får välja ett sånt. 32. Okej, okay. Ester? 28. Så Irma har rätt. Det är 32 personer som går i vår klass. High five, Irma. Bra! Och då står det 2-1 av Irma. Det var sån. Va? Det var sån. Och det var rätt ändå. Okej, då tar vi nästa fråga och Viola, du jag ska säga den. Är det tredje, va? Mm. Okej, det här är alltså, nu ska ni alltså svara Viola eller Linnea. Förstår du, Irma, hur du ska tänka? Det är antingen Viola eller Linnea. Nej, jag förstår inte. Förstår du inte? Det kommer vara en fråga och så får du säga om det är Viola eller Linnea, jag tror att det är. Vem somnar senast på kvällen? Viola eller Linnea? Okej, du får tänka lite. Vem somnar senast? Tror du det är jag, Viola eller Linnea? Viola. Ja, jag tror också Viola. Vad är svaret? Jag vet inte. Det är väl Linnea, tror jag. Jag tror det är Linnea, för jag ser på hur man tänker. På tävlingar som men nu tänkte vi så här på kvällen. Alltså så här vanliga, inte någon borta. Men vi alltså svaret vi hade bestämt, det var Linnea. Ja, för du, ingen fick rätt. Okej. Nej, tyvärr. Jag var fortfarande 2. Vad sa du? Jag var fortfarande 2. Ja, du har fortfarande 2 poäng. Men då kör vi fjärde frågan. Okej, nu är det också ett alternativ. Mm. Så frågan är så här. Hur många dagar i veckan börjar vi 8.30? Alltså hur många dagar börjar vi 8:30 på skolan? Är det en dag, är det 3 dagar eller är det 2 dagar? Då får Irma tänka och Ester får skriva. Mm. Får du säga 1, 2 eller 3? Tre. Mm. Tre. Och Ester? Jag skrev 2 dagar. Och svaret är 2 dagar! 2 dagar börjar vi 8.30. Jag såg ett schema i mitt huvud. Ja. Ja, men då står det 2-2, då är du lika, Irma. Lika mycket poäng, nu måste vi skärpa oss här. Är du redo för nästa? Nej. Okej. Okay. Jag är inte beredd. Är du inte beredd? Men va? Är du beredd nu då? Nu då? Är du aldrig beredd, Irma? Jag sa det. Ester, vän. Ja. Nu tror du är beredd, Irma. Lite. Okej, okay. Det här är också en liten svår fråga. Vem har lockigast hår? Viola eller Linnea? Ja, det här vet jag. Linnea. Mm, det är ditt svar. Okej. Mitt svar är Viola. Det är Viola, tror jag. Men du sa Linnea först, man får inte ändra. Och rätta svaret är Linnea! Rätt det är väl ändå inte sant. Jo, det, inte har du sant? Sett Linneas hår? Inte att han ser ju nu bara att mitt lockare. Ja, men när Viola var mindre men jag tänker så. Nej, så nej, mitt har alltid varit lockat. Mitt har typ så här. Så nu leder du igen, Irma. 3, 2. Jag har 3! Du har 3! Hur många Ester då? 2. Ester, hur känns det här? Är det jobbigt? Är det jobbigt? Nej, jag bryr mig inte ens om det. Nu ska jag ställa frågan. Nej! Men jag fannar inte. Nu, hörni, Irma, är du redo? Nej. Inte än riktigt. Ester, är du redo? Ja, jag är redo. Irma? Jag är redo. Ja, bra. Okej, frågan lyder. Vem vaknar först på morgonen? Vem kliver upp tidigast? Ja, det vet jag också. Viola. Mm, det är ditt svar. Ska vi se vad Esters? Mitt svar är Linnea. Rätt svar är Viola!
Alltså i morse vaknade du kanske en timme ja, senare. Ja, men på skolan. Alltså om du jämför, på helgen kanske Viola sover lite längre, men på alltid på skoldagar. Alltså Viola är vaken typ 20 minuter tidigare med. Okej, det har jag tänkt. Jag tänker efter så, ja det är sant. Det är sant, jag ligger alltid kvar i sängen. Och sen gör jag, precis när jag klirar upp, då bara skyndar jag mig och klär på mig. Men ändå men före. Men du är inte före, vi är samtidigt. Ja, men vi har lite olika taktik på morgonen. Ja, nu står det 4 och 2. Det är bra ändå, Esther. Ja. Okej, det här är också en fråga, det är bara gissa. Eller Esther kanske kan det. Vem hade störst skostorlek när vi var mindre? Alltså, vem hade störst fötter? Jag eller Viola? Nu var små. Linnea. Okej, vad tror Esther? Jag tror det är Viola. Det är rätt! Det är Viola. Så nu står det 4 och 3. Nu kommer Esther kaffe lite. Oj, oj, oj. Alltså, Irma leder fortfarande. Mm, det leder fortfarande, Irma. Okej, då tar vi nästa. Det här, alltså det här kan ni inte kunna. Ingen av er, ingen vet det här. Vilka två färger har vi på skåpen i skolan? Alltså jag har en färg på mitt skåp och den är en annan färg på sitt skåp. Har någon blå och någon vit? Har någon röd och svart? Eller har någon blå och röd? Jag tror blå och röd. Ja, jag skriver också det. Då tror du båda blå och röd? Ja, det är rätt. Det är rätt. Jag har blått skåp och Linnea rött skåp. Ja. Alltså egentligen har jag ett blått skåp. Har du? Men bytte. Jag har blått blått för jag tyckte det var fint. Okej, det här är så konstigt. Men jag, det är min tur. Oj, alltså. Men de här frågorna har inte du sett. För jag kom på dem här själv. What? Okej. Nio. Min röst bara hörs. Okej, nionde frågan lyder. Hur många kuddar har Linnea i sängen? Är det 5 kuddar, 4 kuddar eller 3 kuddar? Jag tror hos mamma eller pappa? Jag tror det är som är mest. 5? Eller vad är 3? 4, 3? Ja, 3. Och Ingmar tror 5? Nej. Ingmar tror 5 och du tror 3. Ja, men Jag vet inte vem som är rätt. Jag har 3, jag har 3 tror jag. Och rätt svar är 5 kuddar! Bra! Va? Ja. Har du 5 kuddar? Ja. Ingmar, sluta. Du sparkar så mycket. Jag var ju bara glad. Tack, 80 000. Ja, är det bara den frågan? Nej, det är en sista fråga här. Ja, men då vinner hon. Nej, det är inte säkert. Jo, det gör hon. Om det är en fråga kvar, då vinner hon. Du kan komma ikapp. Ja, men hon vinner ju. Ja, men hon behöver inte vinna lika stort. Nu kommer sista frågan här. Okay. Hur många blommor har vi gjort på sitt rum? Blommor. Där får ni bara gissa bara vad ni tror. Jag har inte alltså här på mitt rum eller hos mamma. Alltså här hos pappa. Vad menar du? Alltså många blommor, alltså typ rosor och vanlig så här plastblomma. Alltså många blommor helt enkelt. Många växter, många levande växter. Jag tror 5. Vänta, du måste höra. Alltid. Nej men det finns inga. Det här är 5, okej, okay, 5. Ja, jag tror 2. Nej, det är fel, bara 2. 3 stycken har vi gjort på rummet. Ja, det är den där ruttna rosen och så är den där andra ruttna rosen. Du har en rutten ros, du har en liten medelrutten ros och sen har du en plastplumpa. Ja, och Irma, du vann! En applåd! Wow! Och Esther, en bra andra plats. Vi ger en applåd till Esther också. Bra, Esther! Bra! Esther, jag måste saga. Okej, men den är slut. Sagan är slut. Sagan är slut för den sagan stunden. Snipp, snabbt, snipp, snabbt, slut. Nu var videon slut. Okej, tack så mycket för att ni har kollat på videon. Ni får kommentera om ni vill ha liknande videor. Glöm inte att tumma upp och prenumerera. Glöm inte att köpa biljetter till Heyu. För det är ju på fredag. Om en vecka typ. Ja. Vart då? Alltså, i Helsingborg. Ja, bra. Vi vill träffa er. Mm. Jag kommer inte vara där. Nej. Hej då! Nu går jag! Det är annars blir ingen godis. Det är ju lördag idag. Ja, men tack så mycket för att ni kollade. Hej då!